Hej och välkomna till sista videon i min vlogmas och även min sista video det här året. Jag tänkte köra en liten mukbang idag med lite julmat. Men innan jag börjar så vill jag bara säga ett stort stort tack till alla er som framförallt har tittat hela året som har gått. Men särskilt till alla er som har kollat på min vlogmas det här året. Det har verkligen varit jättekul. Det har varit jättekul att lägga ut en video varje dag. Det har varit jättekul att läsa era kommentarer. Men utöver det så har det varit jättekul att få publicera material här hela året. Och få prata med er i kommentarerna. Så ett jättestort tack till alla er som kollar. Jag kan börja med att visa er maten lite bara så att ni ser vad det är jag äter. Det är samma mat som jag åt i min livestream ungefär. Men vi har Viggo Janssons. Och typ allt det här har jag visat hur jag gjorde i en vlogg. Så den kan ni också kolla på. Men vi har Viggo Janssons, vi har Viggo sill. Sen så har vi vörtbröd utan russin. En liten skiva lax på. Vi har ett ägg. Och sen så har jag faktiskt lite efterrätt här. Ris alla malta. Som jag också gjorde i den här vloggen som jag gjorde all mat. Och sen så önskar jag att det här var julmust. Men tyvärr vi hade ingen julmust hemma. Så det är bara cola. Då hugger jag in. Alltså det här som är på min tallrik just nu. Det är det här jag typ så här, tycker är godast. Med all julmat. Så det var egentligen bara det jag gjorde. Jag bryr mig inte så jättemycket om typ köttbullar och prinskorvar och såna här grejer. Utan det är det här som jag tycker är godast. Jag tänkte bara så här prata lite om det gångna året, mina planer inför nästa år lite så här. Och nu är det jag som pratar så här kommer nog inte vara så här jättemycket röd tråd utan jag brukar hoppa lite överallt och ingenstans. Alltså det här året känns som det har varit så jävla långt. Ja, alltså jag ska vara helt ärlig, jag vet inte ens vad som har hänt det här året och inte hänt det här året. Alltså det har varit ett väldigt intensivt år för mig. Mitt år började inte bra. Första halvan av mitt år har absolut inte varit särskilt trevligt. Ni som följer mig vet ju liksom att jag hade det väldigt jobbigt i början av året. För jag skulle påbörja ADHD-medicin och jag skulle liksom så här hitta rätt dos. Och jag, ja, det var en resa om man säger så. Jag hade ju världens otur med allt det där. Jag hade ändå gått in med inställningen att det här kommer inte bli lätt. Jag kommer troligtvis inte hitta rätt på första medicinen utan jag kommer troligtvis få testa flera. Men det var liksom inte själva den delen som var så jobbig. Utan den jobbigaste delen var liksom hur vården hanterade hela situationen. Jag hade ju väldigt otur med att, ja, alltså allt som kan gå fel gick fel i princip. Och det var väldigt påfrestande och jobbigt. I en redan väldigt påfrestande och jobbig period. Jag mådde inte alls bra. Många av medicinerna som jag testade fick mig att må så extremt dåligt. Och eftersom allt det här hände så har det heller inte så här varit ett jättebra år jobbmässigt för mig. För att det tog så mycket tid och energi. Åt allt det där. Så att jag hade inte så jättemycket ork till att göra allt som jag ville göra med mina sociala medier. Jag har försökt publicera så mycket som möjligt här på YouTube. Jag har varit väldigt dålig på mina andra sociala medier. Det var liksom så det fick bli. Jag var tvungen att fokusera på att få liksom medicinen rätt och sånt här. Och till slut så har det liksom blivit ganska bra. Jag tänkte egentligen säga att det här är det första riktiga året jag har jobbat med mina sociala medier på heltid, men det är egentligen inte sant. Det blev inte så i början. Jag skulle egentligen inte vilja säga att det blev typ, alltså så här att jag kunde fokusera fullt ut och göra det jag ville förrän i typ slutet av sommaren. För att det var så himla mycket med allt annat. Jag är i alla fall jätteglad för de månaderna som jag tycker att jag liksom har fungerat fullt ut och fått det gjort som jag har velat göra. Och jag är väldigt nöjd med det jag har gjort. Och jag är nöjd med min kanal här på YouTube. Och jag är nöjd att jag liksom har kommit framåt. Och ja, alltså jag är glad med min insats. Och jag är väldigt glad till alla er
gamla följare som har följt mig länge. Alla er nya följare som har börjat följa mig det här året. Det är verkligen jättekul. Men nästa år vill jag ska bli ännu bättre. Jag har ändå gjort så här ganska mycket grejer i liksom så här mitt personliga liv som har varit väldigt roliga. Jag gifte mig i somras. Vilket jag så här ibland glömmer bort att det ens har hänt. Det känns inte som att det var det här året. Men ja, jag och Sebbe, vi gifte oss en månad i somras som jag inte minns just nu. Och ja, det var trevligt. Vi är glada. Det är inte så att det är någon skillnad från mot hur det var innan vi var gifta. Men vi är gifta i alla fall. Det känns väldigt vuxet faktiskt. En annan rolig händelse i somras, det var att vi var på B-side och det var jättekul. Jag hade jättekul den helgen. Sen i typ slutet av sommaren så var jag och Sebbe på vår första resa tillsammans. Det är den första, ja men så här riktiga utlandsresan vi har gjort tillsammans. Vi var i Grekland och det var jättemysigt att bara komma iväg liksom en vecka och bara ta det lugnt. Det var första gången Sebbe flög. Han har aldrig varit utomlands liksom innan. Så det var så här första resan för honom. Vi ville bara göra något sånt här chill, lugnt, bara så här känna på hur det var att flyga och såna här grejer. Och alltså vi hade jättetrevligt den veckan. Och vi vill helt klart åka på fler resor framöver. Vi vill mer kanske åka på så här typ stadsresor, att besöka olika städer. Ja, åka till ställen som har fin natur och ställen där det finns lite saker att titta på liksom. Det var inte riktigt ett sånt ställe vi åkte till. Men vi hade jättemysigt ändå. Och det känns typ som de största höjdpunkterna det här året. Jag fyllde ju 25 det här året också. Jag tänkte säga, gjorde jag det? Alltså jag har slutat räkna min ålder. Jag, alltså efter 20 så ja, bryr jag inte mig mer hur gammal jag är, helt ärligt. Jag kommer inte ihåg det. 25 ska väl typ vara en stor grej egentligen. Jag firar inte det på något speciellt sätt. Det var ingenting som direkt betydde någonting för mig. Jag har inte direkt så här någon åldersnoja, utan jag känner bara att jag vill bli äldre. För att det känns som att livet bara blir så himla mycket bättre ju äldre man blir. För att man lär sig mer saker. Så jag är liksom så här taggad på att liksom vara 55. Jag ser fram emot den tiden. Men om vi släpper det gångna året, så tänkte jag mer prata om, ja men vad jag har för planer inför nästa år. Och hur det kommer se ut här på min kanal. Så det här är så svårt att äta utan att få mat i hela huvudet. Som jag sa innan så kommer ju det här vara sista videon för i år. Jag kommer inte lägga upp någonting mer. Det kommer inte bli fler livestreams, utan jag känner att jag behöver en liten semester. För det har varit ganska intensivt med hela vlogmas-perioden. Jag kommer komma tillbaka i mitten på januari som vanligt. Jag kommer köra 2 videos i veckan. Plus en livestream på torsdagar. Jag tycker det upplägget fungerar bra för mig. Och ni verkar gilla det också. Jag ska försöka göra lite annorlunda saker här på kanalen. Kanske testa någonting nytt. Jag ska försöka göra lite mer mat-content här på kanalen. För jag vet att det är många av er som gillar det. Något annat som jag också vill göra är att jag ska bli bättre på att uppdatera mina andra sociala medier. Som TikTok och Instagram. Jag ska verkligen lägga fokus på att uppdatera där också. Vilket är något som jag har varit ganska dålig på det här året. Om jag ska vara helt ärlig. Ska vi smaka lite på ris à la maltan? Jag är ju inget fan av julgröt. Men den här ris à la maltan som jag gjorde, den var faktiskt ganska god. Mm. Och sen har jag haft kanel på. Och lite jordgubbssylt. Något som jag ville fråga er om, det är vad ni skulle vilja se mer av på min kanal. Om ni har något favoritcontent som ni skulle vilja se mer av. Om det finns någonting som ni kanske vill att jag skulle prata mer om. Eller liknande. Alltså om ni har någonting som ni känner att åh, men det här skulle jag vilja se. Så lämna jättegärna en kommentar på det. Så ska jag försöka ha med det i mina tankar när jag planerar mitt material. En annan sak som jag också tänkte att jag ska bli lite bättre på mina andra sociala medier.
antingen på Instagram eller TikTok, det är att jag vill ha lite mer så här spontana lives. Typ på kvällarna när jag kanske sitter och virkar eller gör någonting annat, att jag bara startar en live lite spontant på antingen min TikTok eller Instagram och bara umgås med er. Det är någonting som jag vill göra nästa år och jag ska försöka bli bättre på det. Jag tror jag har haft 2 lives på min TikTok. Jag har aldrig haft en live på min Instagram. Så jag känner att det är någonting jag vill ta tag i och göra lite mer utöver liksom livestreamen som jag har här på YouTube. Just det! Under tiden som det blev lite tungt här på YouTube, när jag tar lite ledigt och senare börjar på nytt material här till kanalen, så kan ni passa på att följa mig på Instagram. För eftersom jag varit lite dålig på att uppdatera där i december, så tänkte jag att när jag går på ledighet så ska jag börja uppdatera mer i mina stories och sånt här. Så om ni inte får nog av mig här på YouTube, så följ mig på Instagram, så ja, ska jag försöka uppdatera så mycket som möjligt nu när vlogmas slutar till jag kommer tillbaka på YouTube igen. Så bara så här vardagliga saker som jag gör, så ska jag försöka uppdatera min story, ja, men varje dag, så att ni får hänga med lite på det också. Jag vill säga ännu ett jättestort tack igen. Tack så jättemycket att just du tittar på mina videos, att just du kommenterar. Det betyder jättemycket för mig. Jag blir så himla glad varje gång jag ser att någon tittar på mina videos här på YouTube eller på Instagram eller på TikTok. Och jag blir så himla glad varje gång jag läser en kommentar. Ni är verkligen bäst. Ni får ha en jättebra jul, ni får ha jättebra nyår, oavsett om ni ska fira de här grejerna eller inte. Försök göra det till det bästa du kan och gör någonting som du vill göra och verkligen tycker om. Annars så får det faktiskt vara allt för mig i år. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!